Där Wilhelmsläppfältet i V64:s andra avdelning. Mycket snabb ut nummer 3 Gossip Zero till ledningen. Han kommer längre ut 8 Double Knight. Som 3-4 Evan William Sisu. Galopp 5 Andover Cup. Vi har spåren 6 Solas Ray OO som avancerar framåt. Samtidigt som diskvalificerad nummer 5 Andover Cup Julian Fontan. Ledande nummer 3 Gossip Zero på väg ur den andra svängen upp mot första 500 metrarna. Leder med ett par längder före nummer 8 Double Knight 6 Solas Ray OO 500 meter på 12,2. Andra utvändigt 4 Ivan William Sisu som 3 på innen 1 Quantum Cappuccino. Tredje utvändigt har diskvalificerad nummer 9 Samsons Pita Jonna Ginesjö. Tredje utvändigt en bit ner för nummer 10 Cobus Olifant. Här bakom i andra spår 7 Adamo Dior och storfavoriten 11 Norton Commander som avslutar fältet i andra spår. Ledande 3 Gossip Zero på väg upp mot 1000 meters passeringen. Leder med 6 Solas Ray O på utsidan. Varvet på kilometertiden 13,1. I rygg på ledaren 8 Double Knight, andra utvändigt 4 Ivan William Sisu, tredje invändigt 1 Quantum Cappuccino, tredje utvändigt 10 Cobus Elefant, fjärde utvändigt 7 Adamo Dior, där bakom i andra spår 11 Norton Commander. På innerspår näst sist har vi nummer 2 Global Uppercut och allra sist invändigt där avslutar 12 Mil Young. De är ute på den sista bortre 700 meter kvar. I ledningen nummer 3 Gossip Zero som passerar 1500 meter på kilometertiden 13,8. Leder före 6 Solas Ray O. Nummer 3 Gossip Zero i klar ledning in i slutsvängen har ett par längder till 6 Solas Ray O som är nere på innerspår. Bakifrån avancerar i tredje spår 10 Cobus Olifant får med sig den stora favoriten 11 Norton Commander som har en bit fram till bortflyende och ledande nummer 3 Gossip Zero som strax kommer in för upplopp. Via fjärde spår nu 11 Norton Commander. Inför upplopp 3 Gossip Zero leder. Här kommer längst ut i banan 11 Norton Commander och tar upp jakten. 3 Gossip Zero 11 Norton Commander. 3 Gossip Zero här kommer och avgör nummer 11 Norton Commander. Jag minns att mamma sa glöm bort vart du kom ifrån. Och hitta vänner som kan älska om du inget har. Så vart du än tar vägen kommer de att alltid finnas kvar. Resultat lopp 5 V64-2 Knutsson Rising Star Cup lärlings- och ungdomsserie 2018 omgång 6. Här segrade nummer 11 Norton Commander Mark Elias. Tvåa blev 3 Gossip Zero Henna Halme och trea nummer 4 Ivan William Sisu Fredrik Berg. Ordningsföljd 11, 3, 4. Segrande Norton Commander är uppfödd av Arne Fram i Tyskland ägd av Mikael Höback, Tyskland tränad av Konrad Lugauer och körd av Mark Elias.
Vi hälsar kretsen kring Norton Commander. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Ner dit, varsågoda. Norton Commander tar karriärens femte seger i den sjunde starten när han tillsammans med Mark Elias vinner Knutsson Rising Star Cup. Och Mark har ju bra med poäng i serien och han leder den just nu. Och ett rött täcke till den fuchsfärgade hästen med de vita strumporna fram. Han är ju snygg att se på och han är bra på att springa också. Den tyskfödda hästen efter Gift Kronos undan Push the Button som är efter Love You. Och du Konrad Logauer som tränar Mikael Höböck i Tyskland som äger. Mark kommer upp i vinnarcirkeln efter segern i Knutsson Rising Star Cup alltså. Gratulerar. Tack så mycket. Vad känner man när man har kört en sån här häst en sån här dag i ett sånt här lopp? Ja, vad känner man? Att en riktig talang. Att det finns inget bättre väder att köra i. Att det är kul med trav. Att livet leker just nu. Det är det som... Ja, det är det man känner när man kör en sån pass fin häst. Hur känner man som kusk att hästen är fin och att den har talang? Ja, oftast är det ju i träningen som man märker det först. Sen som sagt så är det ju efterloppet. Om man inte känner hästen sen tidigare så är det ju efterloppen. Och då ser man lite vilka kvaliteter en häst har. Men med honom som sagt så känner vi redan i träningen att han har kvaliteter som få. Varvet kvar och du satt långt bak i andra spår. Hur tänkte du i läget? Det gick ju fort med första kilometern. Jag visste att han kunde speeda rätt så rejält. Då var det ju tanken att jag skulle gå ut. Jag är i tredje spår ut på näst sista sväng som jag gjorde också. Men jag fick lite trafikproblem. Det var två som gick med ut som inte drog fram mig så som jag hade önskat det. Tur som det som gick de ner i andra spåren så jag fick lite fri fart och kunde avancera framåt och sen in mot sista sväng så kände jag att det var mycket kraft och kvar och att de där framme hade kört ett hårt tempo, det gynnade mig såklart. Hur är känslan upploppet ner? Man släpper lös det här vilddjuret och liksom får den känslan, beskriv den. Ja, det är adrenalin som uppstår helt enkelt att man glädjen och vad är det med? Ja, jag skulle väl jämföra det som det också i söndags. Det är lite mer som om man skulle hoppa fallskärm lite så. Eller bungee jump lite. Adrenalinet kickar igång och man bara njuter och vill aldrig att det ska sluta. Framtiden för den här hästen, för den känns ungefär lika ljus som solen är stark. Ja, precis. Vi får väl se. Vi får se att han håller sig fräsch och att utvecklingskurvan är lika brant som den är idag. Han ska ju starta nu den 10:e i Oslo. Det finns ett fint fyrhörningslopp till honom. Och sen tanken är ju att han ska vara med i de större loppen om vi hinner tills nästa år. Stort grattis. Tack så mycket.
Mark Elias, Conrad Lugauer, Norton Commander. Segreflering lopp 5 V64-2. Knutsson Rising Star Cup, lärlingshockey ungdomsserie 2018 omgång 6. Här kommer 11 Norton Commander, tränad av Konrad Lugauer, körd av Mark Elias. Spelsiffror